Hej och välkomna till det här seminariet som ska handla om kemikalier i möbler. För även om vi inte ofta tänker på det så består ju precis allting, alla material och produkter omkring oss av kemikalier. Och en del, långt ifrån alla, men en del har egenskaper som gör dem skadliga för människa och miljö. När det gäller möbler så är det viktigt att hålla koll på kemikalierna av många orsaker. För det första så tillverkas ju många material och komponenter utanför Sverige och även utanför Europa. Och det kan göra det svårt att hålla koll på och få reda på vilka kemikalier möblerna egentligen innehåller. Det kan ju innebära en risk för människor som arbetar med att ta fram material och komponenter på plats. Men även för de som jobbar med möbelproduktion i Sverige. Vi vill ju inte heller att det ska finnas farliga kemikalier i de möbler som vi exponeras för i vår vardag. Och slutligen är kemikaliefrågan viktig när det gäller att ta hand om möbler när den har använts färdigt. Oavsett om den ska återvinnas, återcirkuleras eller om den ska bli avfall. Jag heter Anna Jacobs och jag är centrumledare för Substitutionscentrum som ordnar det här seminariet. Substitutionscentrum är ett regeringsinitiativ. Och vi finns till för att stötta företag och andra organisationer i sitt arbete med att fasa ut farliga kemikalier. Det gör vi bland annat genom att ordna den här sortens seminarier. Vi har också utbildningar och olika verktyg som man kan ta del av. Och för den som vill veta mer så finns allting samlat på vår hemsida som heter substitutionscentrum.se. Nu ska jag strax lämna över till Charlotte von der Lanken som ska vara vår moderator för dagen. Hon är formgivare och har även arbetat med materialfrågor på RISE. Men först vill vi veta vilka ni är. Och det tänkte vi göra med hjälp av Mentimeter. Så ta fram era mobiltelefoner och knappa in menti.com. Och sen knappar ni in den här koden som syns i vänstra hörnet. Och så svarar ni på frågan där. Och med det så vill jag lämna över ordet till Charlotte. Så, välkomna allihopa och välkommen Charlotte. Tack. Jag heter Charlotte von der Lanken och är dagens moderator. Och jag ska börja med att berätta kort om dagens program som innehåller följande. Substitutionscentrum kommer berätta lite grann om varför kemikalier är en utmaning. Sen har vi några exempel på goda lösningar som finns redan idag. Framtidspanelen som kommer diskutera om hur framtiden ser ut. Och sedan möjlighet till eftersnack med utvalda forskare från RISE. Men först ska jag berätta vem jag är och varför jag står här. Jag heter Charlotte von der Lanken och är designer och jobbar vanligtvis med det visuella och kommunikativa inom produkt- och möbelformgivning. Men jag har intresserat mig mer för det som inte syns inom möbelformgivning. Men som påverkar oss människor och miljö i hög utsträckning. Ämnen i möbler innehåller gifter och material som kan påverka oss människor och miljö i hög utsträckning och giftfritt är en förutsättning för cirkulär ekonomi. Jag fick förra året leda ett projekt inom RISE som hette Befria möblerna där vi kartlade användningen av material med gifter inom svensk möbelindustri. Och vi kontaktade 80 av Sveriges främsta möbelproducenter för att fråga om var behoven finns för substitution och lite grann om kunskapen hos svenska möbelproducenter. Och vi träffade också 12 av dem för en uppföljande intervju och vissa av dem kommer prata idag och kanske finns med i publiken. Det visade sig finnas ett stort engagemang och även bra kunskap inom hållbarhet. Men kemikaliefrågan kan vara snårig och det kräver ofta ganska stora resurser från små företag att hantera kemikaliefrågan. Och i många fall finns det inte heller några bra alternativ.
Men de största problemområdena som togs upp av dessa företag var polyuretanskum som tillverkas av isocyanater som kan vara allergiframkallande. Idag finns det inga bra alternativ. Tvåkomponentslacker. Många har gått över till vattenburna alternativ som på många sätt är bättre men som tyvärr inte tål att desinficeras och därför väljs bort. Textilier innehåller ofta flamskyddsmedel och färgämnen som är skadliga för både människor och miljö. Plastdetaljer baseras på fossila råvaror och kan innehålla farliga tillsatsämnen. Men även då teflonbehandlade skruvar som kan tyckas vara små men i stor mängd kan de innehålla farliga kemikalier. Och oljebehandlade rör som kommer behandlade med olja som behöver avfettas innan de formas. Det positiva är att det problemen delas av flera i branschen. Och det är inte alltid en konkurrensfördel att jobba med de här frågorna i och med att det inte syns. Men jag tror att det finns ett incitament att samarbeta i branschen och över gränser och även tillsammans med forskning för att snabbare nå till resultat, hållbara resultat. Och min erfarenhet av att jobba med duktiga forskare är att det mesta går om man engagerar sig och lägger resurser på det. Och det hoppas jag att vi kan inspirera till idag. Nu ska vi se om vi har fått in svaren på Mentimeter-frågorna. Om vilka som är här i publiken. Och det vi kan se då är att det är en hel del möbelproducenter. Vi har myndighet, politiker, offentlig verksamhet. Designer, arkitekter, ganska många. Forskare, utbildning. Och det är en fin fördelning av olika aktörer inom branschen. Så det är kul att ha er här. Nu ska jag lämna över scenen till Anna Strid och Tony Wickman som ska berätta om varför kemikalien är en utmaning. Hej, jag heter Anna Strid. Ja, och jag heter Tony Wickman. Och nu undrar jag, har du den där? Du plippar vidare på vår presentation. Vi jobbar båda som rådgivare på Substitutionscentrum som då arrangerar det här. Och det betyder att vi hjälper företag eller tar in frågor och ordnar utbildningar och det som Anna Jacobs berättade om här innan. Okej. Okay. Nu, nu kom den igång. Anna, kan du börja med att berätta lite om vad vi menar med farliga kemikalier? Ja. Då är det ju så, som vi hörde i inledningen, så är det ju så att allting vi har omkring oss består ju av kemikalier. Och vi behöver ju de här för att kunna ta fram de här produkterna som vi vill använda. Men tyvärr så är det ju så att en del, långt ifrån alla kemikalier, har ju visat sig ha negativa effekter på oss och vår miljö. Och det är alltså de som man avser när vi pratar om farliga kemikalier. Vilka egenskaper har då de här kemikalierna som klassas som farliga? Hit hör ju då till exempel ämnen med CMR-egenskaper. Det betyder att de är cancerframkallande. De kan skada vår arvsmassa
eller kan störa vår fortplantningsförmåga. Vi har också ämnen med PBT-egenskaper. Och det är ämnen då som är långlivade, kan ansamlas i organismer och är toxiska. Det finns också ämnen som är mycket persistenta och mycket bioackumulerande. Men de här ämnena kan ju naturligtvis också andra egenskaper. De kan till exempel vara hormonstörande, allergiframkallande eller ozonnedbrytande. Ja, sådana här ämnen som har såna här egenskaper, det vill vi ju inte gärna att det ska hittas på ställen där de inte ska, där de inte gör nytta eller där de inte har den funktionen som vi vill. Men tyvärr är det ju så att såna här ämnen hittar vi långt bort. Vi hittar särskilt persistenta ämnen då, som inte är så lättnedbrytbara. De hittar vi i ishavet, vi hittar dem i isbjörnar, vi hittar dem i djuphaven, i kräftdjur. Vi hittar dem tyvärr också i små barn, nyfödda barn, vilket visar att en del ämnen kan gå genom transporteras över moderkakan. Och det är ju inte jätteroligt om det är ämnen som har såna här egenskaper som Anna just berättade om, som cancerogena, hormonstörande eller som skadar utvecklingen av hjärna och nervsystem. Sen finns det också samband, eller man har sett att det finns samband mellan en del såna här skadliga ämnen och ökad grad av missfall, svårigheter att bli gravid eller olika andra samband, möjliga samband med andra folksjukdomar som vi har idag. En utmaning när det gäller kemikalier, det är också att det är svårt att koppla effekten till exponeringen alltid, för att det är inte alla som blir sjuka och många av de här effekterna kommer långt senare. I djurförsök däremot så har man sett effekter, och tyvärr så är inte de här effekterna bara på den som utsätts från början. Så att man kan se effekter på kommande generationer. Så har man utsatts för organism utsatts för en sån här kemikalie, så kan det hända att det inte syns på den organismen, men på avkomman eller nästa generation eller generationen efteråt. En annan utmaning är att man ju inte utsätts för en kemikalie taget, vilket ofta är så gränsvärden sätts, utan man utsätts för en cocktail av kemikalier, och det är ganska svårt att avgöra vilken effekt de har. Ja, nästa. Anna, om nu såna här kemikalier är så farliga, hur kan det komma sig att de inte är förbjudna? Antalet kemiska ämnen är som sagt väldigt stort. Till exempel så finns det över 160 miljoner ämnen med ett unikt så kallat CAS-nummer. Och av de här så uppskattar man att ungefär 350 000 har registrerats för användning i något land. Och av den här stora mängden med kemikalier så är det långt ifrån alla som man bedömer har farliga egenskaper. Och det kan man säga att de representeras av den här ljusgröna ringen här i bilden. Och utav dem då så är det ju sen i sin tur bara en väldigt liten andel som än så länge omfattas av krav på information eller som regleras i den EU-gemensamma lagstiftningen som vi alldeles strax ska kika lite grann på. Den här bilden är inte skalenlig, utan poängen med den här är att lagstiftningen går hela tiden framåt. Så de här gröna cirklarna här, de kommer att öka med tiden. Och det här är ju någonting som är viktigt att tänka på och en utmaning när det kommer till giftfria materialflöden och cirkularitet. Äldre möbler som uppfyllde lagstiftningen och eventuellt andra kemikaliekrav när de en gång tillverkades är ju inte alls säkert att de gör det idag. En återbrukad möbel måste ju uppfylla gällande kemikalielagstiftning. Så man behöver ju alltså ha någon slags spårbarhet över kemikalieinnehållet, och man behöver också ha en strategi för hur man ska hantera de här frågorna. Och var i lagstiftningen är det då man reglerar, eller vart i lagstiftningen regleras de här farliga ämnena? Inom EU så är det REACH som är den gemensamma kemikalielagstiftningen, och där pekas de här farliga kemikalierna ut på tre ställen.
I kandidatförteckningen så listas ju särskilt farliga ämnen, så kallade SVHC-ämnen, där man har krav på information. Att man måste lämna information om man har de här i halter över 0,1 viktprocent på komponentnivå i sina varor. Det medför alltså inget förbud, utan det är bara ett informationskrav. Ämnen på kandidatförteckningen utreds ju däremot vidare för att hamna på bilaga 14 i REACH. Och där hamnar då ämnen som kräver tillstånd för användning. Och ett tillstånd är tidsbegränsat. Och meddelandet då är ju att det här är alltså ämnen som man helst inte ska använda, utan de här ska man ju försöka substituera och fasa ut. I bilaga 17 så hittar man sen ämnen som i vissa användningar, inte alla, omfattas av begränsningar eller förbud. Det kan till exempel gälla CMR-ämnen i textil och innehålla bly i konsumentprodukter, men det finns naturligtvis många fler. Sen har vi också POPS-förordningen som grundas i Stockholmskonventionen, som är en global överenskommelse. Och här finns förbud och begränsningar mot långlivade organiska miljöföroreningar. Men när det kommer till möbler så finns det alltså ingen specifik lagstiftning när det gäller farliga kemikalier, utan det är den här EU-gemensamma lagstiftningen som gäller. Och det här upplevs ju som väldigt svårt av många, och man vet inte riktigt hur man ska hålla koll på det här, även fast det är någonting som man faktiskt måste hålla koll på. Och sker produktionen utanför EU så komplicerar det ju hela ytterligare, eftersom att där kan ju annan lagstiftning gälla. Och när man har granskat farliga kemikalier i varor så är det just ofta där tillverkningen skett utanför EU som man ser, som man har hittat brister. Okej, Anna. Det är alltså farliga ämnen som nu så småningom, eller det, allt fler blir reglerade. Vi ser att allt fler ser man att de är farliga. Men varför använder man såna här ämnen som är farliga? Ja. Se här. Det är ju så att de här farliga ämnena fyller oftast en funktion i det material som de används i. Och när man en gång började använda de här så var man inte alltid medveten om att de här ämnena faktiskt hade farliga egenskaper. Exempel på ämnesgrupper med farliga egenskaper är ju då till exempel de högfluorerade ämnena PFAS, som används för sina vatten- och smutsavvisande egenskaper. Och det här är en ämnesgrupp som består av tusentals enskilda ämnen, där några få är reglerade idag, men där man faktiskt nu diskuterar ett gruppvis förbud införa det. Ett annat exempel är de bromerade och klorerade flamskyddsmedlen, som man har arbetat mycket med att fasa ut på grund av att de är skadliga för oss och vår miljö. En del är ju numera förbjudna och reglerade i lagstiftningen. Men i många fall så har man ju arbetat så att man har ersatt de här med andra oreglerade ämnen som har en liknande struktur och som då också ofta visar sig senare ha liknande toxiska egenskaper. En annan grupp är till exempel ftalaterna som används som mjukgörare, framförallt PVC-plast. Och det här är ju en ämnesgrupp där många har visat sig ha framförallt hormonstörande egenskaper. Så historiskt sett så har man ju alltså ofta ersatt en farlig kemikalie som blivit reglerad med en med liknande struktur, vilket ofta har visat sig vara väldigt olyckligt. Andra exempel på det här är ju till exempel lösningsmedel som man använder i färg, lack och lim för att öka viskositeten. Och här kan man ju då, de här kan ju då vara farliga att andas in. Här finns vattenbaserade alternativ, men de är ju inte heller alltid helt fria från problem. Eftersom att de innehåller konserveringsmedel för att förhindra att produkterna förstörs. Och de här är ju då ofta allergiframkallande vid väldigt låga halter. Men det finns naturligtvis många, många fler exempel. Så om man har de här, om man då har material med farliga kemikalier i sina produkter, så kan man ju faktiskt börja med att ifrågasätta just funktionen. Behöver materialet till exempel ha vatten- och smutsavvisande egenskaper? Att utesluta en funktion är alltså kan vara ett bra sätt att undvika att göra sig av med de här farliga kemikalierna. Man kan ju också fundera på om man kan använda andra typer av material eller en annan design, så att de här additiven med farliga egenskaper inte behövs. En utmaning när det gäller substitution av farliga ämnen, det är ju faktiskt att man lyckas behålla kvaliteten för sina material även utan de här farliga kemikalierna.
Ett material som är bättre kemikaliemässigt men som inte fyller sin funktion kan ju också bli en dålig substitution. Så Tony, hur är det då? Är det något, liksom, finns det något problem med farliga kemikalier i möbler? Ja. Jag bläddrar vidare. Ja, en stor utmaning som vi har kommit in på redan tidigare, det är ju att ha koll på vilket kemikalieinnehåll ens möbelmaterial har. Materialen har ju ofta producerats långt bort och informationsflödet mellan leverantörsleden är ofta svår att få till. Men som producent eller som leverantör så är det ju jättebra att ställa krav på att få en sån här information. Ja, och när det gäller möbelmaterial då, vilka material är problem? Ja, men vi ser att textil och konstläder är ett sånt område där det finns problem. Vi har dels flamskydd som kan finnas i textilier. Och sen så har vi en hel del andra kemikalier som finns som används när man producerar textilier. Det är processkemikalier. Vi har ju också färgämnen som kan ha otrevliga egenskaper. Och ytbehandling var ju Anna inne på, PFAS-gruppen som då är en ytbehandling för att få mer vatten och smutsavstötande kemikalier. Konstläder är ett problem i sig. Konstläder är ofta producerat utav polyuretan. Och polyuretan har vi också pratat om förut, att det är isocyanater, men det är också skumningskemikalier som man använder. Och de här isocyanaterna finns det olika farlighet för olika typer, men de är inte så roliga. Och sen har vi också lösningsmedel som brukar finnas när man gör polyuretan konstläder. Men de här lösningsmedelsbaserade processerna används fortfarande, fast det finns vattenbaserade processer, men flera av de här lösningsmedlen är idag reglerade. Tidigare använde man ofta PVC när man gjorde konstläder, och PVC innehöll då olika mjukgörare, såna här ftalater som Anna var inne på. Nästa. Ja. Och det finns också lim och lack som är ett problem, och andra ytbehandlingskemikalier. Här har man jobbat mycket med att begränsa mängden kemikalier. Så det finns regler för hur mycket VOC som får avgå. Det finns regler för formaldehyd. Och man har jobbat mycket med att byta ut lösningsmedelsbaserade kemikalier då, mot vattenbaserade. Och som Anna sa förut, så kan det då istället ingå olika typer av allergiframkallande konserveringsmedel. Och som sagt, det är en utmaning att få de här funktionerna att bli riktigt bra med alternativen. De ska tåla slitage, de ska tåla avtorkning, olika miljöer och belastningar. Och det gör att det krävs utveckling för att hitta alternativ som klarar det här. Jag nämnde inte sexvärt krom, men har man kromade detaljer så är det också någonting man har jobbat med och bli av med. Ja, och sen så har vi nästa grupp eller materialtyp, och det är plast och elastomerer. Och plast är det ju väldigt många som vill bli av med. Det finns en utmaning kanske är att det finns en plastbantarvilja på många håll. Plast är ju ett väldigt praktiskt material på många sätt, men det innehåller ju ofta olika tillsatsämnen. Ett sånt här tillsatsämne som är ett problem, det är klorparaffiner. Annars är det också mjukgörare i plaster, olika UV-stabilisatorer och även i skummet i möblerna är ofta gjort av polyuretankemi, där man alltså har de här problemen. Sen har vi också en vilja att gå över till biobaserade såna här alternativ istället för fossilbaserat. För idag görs ju nästan all plast och elastomer då, som är gummimaterial och möbelskum.
att de fossila källorna är väldigt dominerande. Och man vill ju ha då mer biobaserat. Men även det biobaserade innebär ju att man kan använda farliga ämnen. Det är ju inte, man har ju inte löst problemet där. Alla de här tre materialtyperna eller grupperna utav problem kommer vi kunna prata vidare om efter det här seminariet, för då har vi ordnat olika rum där vi, man kan gå in och diskutera vidare med forskare och med oss på Substitutionscentrum hur man skulle kunna jobba vidare med de här frågorna. Men vad händer nu då? Hur ser det ut framöver? Vad är på gång inom området, Tony? Ja, det händer väldigt mycket nu. Dels så finns det ett ökat globalt intresse för de här frågorna. Det utvecklas lagstiftning på många andra kontinenter som liknar REACH-lagstiftningen, vilket kommer att göra jättestor skillnad. Vi har också en... Jag vet inte varför det blev så här. Men i alla fall. Så vi har ökat globalt intresse. Vi har utveckling av lagstiftning på olika håll. Vi har utveckling av blockchain-teknik för att få bättre informationsflöde. Det här är på gång. I EU så har det nyligen kommit en ny kemikaliestrategi. Förra året kom en Green Deal som betyder att man vill jobba mer med cirkulerat. Och den här kemikaliestrategin är jättetydlig när det gäller att giftfritt är en förutsättning för cirkulerat. I Sverige har vi alltid velat ligga i fronten när det gäller kemikaliearbete. Vi har ju en kemikaliemyndighet i Sverige, vilket inte alla länder har. Och den här kemikaliemyndigheten, den... har ju drivit de här frågorna länge och jobbat mycket med substitution. Och nu är det nya uppdraget för KEMI är mer att fokusera på giftfritt och cirkulärt. Vi har också många svenska företag i fronten som driver det här. Och sen finns det liksom, vad finns det för olika verktyg då som man kan använda sig av i jakten på giftfria möbler? Jo, det finns ju då olika miljömärkningar och certifieringar man kan använda sig av, där man bland annat då ställer strikta krav på användning av farliga kemikalier. Och här har vi då exempel på det är ju då Svanen, som också i sina nya kriterier för möbler utöver då kemikalier bland annat då ställer krav på att de här möblerna ska kunna krav då som gör att de ska kunna cirkuleras, bli mer cirkulerbara. Ett annat exempel är ju då Möbelfakta. Det finns Ökotex för textilier. Många som tillverkar möbler för offentlig verksamhet använder ju också något av de här bedömningssystemen som finns för byggvaror på marknaden. Och man har ju då också naturligtvis också upphandlingsmyndighetens kriterier för möbler och innehålla farliga kemikalier. Sen för stöd och veta vilka ämnen som man då ska fasa ut så finns ju då till exempel Kemikalieinspektionens verktyg för substitution, PRIO. Och där hittar man ju dels redan reglerade ämnen men också sådana ämnen som kan komma att regleras längre fram. Så genom att utesluta de här sina produkter redan innan lagstiftningen kräver det så ligger man ju lite före. Ett annat exempel på det är ju då KEM6 inlista som man då också kan använda om man vill ligga lite grann steget före lagstiftningen, utfasningen av farliga kemikalier i sina produkter. Det börjar också komma fler och fler verktyg där man kan hitta alternativ till farliga kemikalier. Och många av de här har vi listade på Substitutionscentrums hemsida. Ett exempel här är ju återigen då KEM6 som har Marketplace där man kan leta efter bättre alternativ, och det här ska vi strax få se en liten kort film om. Och i den filmen så nämns också green screen, och det är en metod som man kan använda för att jämföra olika ämnens farlighet. Ja, då innan vi sätter igång den här filmen så vill vi att ni återigen öppnar er Menti. Och där vill vi att ni svarar på frågan om vilka utmaningar ni ser som stora inom ert företag. Och medan ni fyller i så får vi se en film.
Och sen lämnar vi över till Charlotte igen. Tack. Well, you know, I spent quite some time trying to find the right one. I had my share of bad relations, if you know what I mean. Endocrine disruptors and so on. Being a car seat, you always have to deal with the risk of bursting into flame. I knew I needed a safe alternative to a toxic flame retardant, someone who cared for me. So I thought, why not try going online? That's when I found Marketplace. I actually ended up, you know, going on a blind date. Honestly, I must say, when he walked in through the door, I wasn't that impressed. Hello. Hi. I'm your date for tonight, I think. Yep. But as we started talking, I realised we actually have quite a lot in common. So, are you currently on the sin list? No, that's never been my cup of tea. Well, I'm green screen, so... Oh, you are? Well, really glad to hear that. Actually, I'm a big fan of green screen chemicals. Benchmark? Yeah, 3. Not a 4 yet, but... Well, I didn't mean that. 3's great. I mean, come on. Who's a 4? you're not PBT, are you? No. I'll break down real easy. Yeah, I'm a bit of a soft guy. Perhaps you're looking for a more persistent type? No. Soft is good. If we'll go on a second date. Cheers. Cheers. Well, I mean, there's 2 of us, right? So, but for me, yeah, I'd really like that. What do you say? I'd like that too. Very much. What Marketplace is? Well, it's a place for products like me to find safer alternatives. Like him. Oh. Yeah. All good. Don't really like cameras. Ja, jag vill tacka Anna Strid och Tony Wickman för genomgången. Och nu tror jag att vi ska ha fått era svar på den mentimeterfråga som vi la ut innan filmen om vilka de största utmaningarna är för att uppnå giftfria möbler. Vi har fått en mängd olika svar och det handlar ju bland annat om lagstiftning, känna till och tolka är svårt. Även att hitta information om kemikalieinnehåll i material. Hitta och bedöma alternativa lösningar. Och pris och tillgång på bra alternativ. Och efterfrågan från kund saknas. Ja, vi har kommit till nästa punkt i programmet. Där vi ska fokusera på lösningar som finns redan idag. Så att vi har bjudit in ett antal gäster som ska berätta om sitt arbete i substitutionsfrågan. Först ska vi presentera ett stort företag som ofta är föregångare för mindre företag i kemikaliefrågan och som redan har kommit långt i arbetet med forskning och utveckling. Jag vill presentera Therese Liljeblad, Require Management på IKEA. Finns du med oss idag? Ja, finns jag. Hej Therese. Hej. Ja, Therese ska berätta lite mer om hur IKEA gör för att klara utmaningen med cirkulerat material och vikten av kommunikation i värdekedjan. Varsågod. Precis. Tack så mycket. Och tack så mycket Substitutionscentrum och övriga inblandade för inbjudan och möjligheten att komma hit idag och dela med mig en del av IKEAs lärdomar och vårt sätt att jobba när det gäller kemikaliefrågan. Och jag heter då Therese Liljeblad och jag jobbar som Requirement Manager för just kemikalier. Och jag leder det teamet som idag tar fram våra kemikaliekravställningar. Vi skickar in 2 leverantörskedja och också de kraven vi ställer gentemot våra produktutvecklingsteam som sitter på IKEA-sviden i Älmhult.
Och det är faktiskt på enheten IKEA Sweden i Lilla Älmhult i hjärtat av Småland. Där vi utvecklar hela vårt globala produktsortiment. Och det är också från IKEA Sweden där vi styr inköpen av alla våra material globalt sett. Och jag ska idag dela med mig lite kort om hur vi jobbar med utfasning av kemikalier. Hur vi hanterar återvunnet material. Samt en del också kring kommunikation i leverantörskedjan. Tack så mycket. Och då kan vi faktiskt gå vidare till nästa slide. Och jag vill börja med att nämna lite kring IKEAs vision för att ha det som bakgrund. Och vår vision den är att skapa en bättre vardag för de många människorna. Och det inkluderar också att utveckla produkter med omtanke om både människor och miljön. Och vår affärsidé den går ut på att erbjuda ett brett sortiment av form- och funktionsriktiga heminredningsartiklar till så låga priser att så många som möjligt har råd att köpa dem. Och den här visionen sträcker sig egentligen långt bortom heminredning. Vi vill att vår verksamhet ska ha en positiv inverkan på världen från de samhällen där vi köper in våra material. I det sätt våra produkter hjälper våra kunder att leva mer hållbart hemma. Och genom att dela med oss om hur vi gör och uttrycka det vi tror på kan vi bli en del av en positiv förändring i samhället. Nästa slide. Och när vi utvecklar våra produkter, då gör vi det enligt någonting som vi kallar demokratisk design. Och det i sig det handlar om att våra produkter, de ska ha en bra form, en bra funktion, de ska ha en bra kvalitet, de ska vara hållbara och de ska finnas tillgängliga till ett så lågt pris och så många som möjligt har råd att köpa produkten. Och vi kallar det demokratisk design eftersom att vi tycker att bra heminredning ska vara tillgänglig för alla. Nästa slide. Sedan 2016 så har vi en kemikaliestrategi på IKEA och den ligger som en understrategi kan man säga till vår globala hållbarhetsstrategi som heter People and Planet Positive. Kemikaliestrategin den behövs för att även om många kemikalier är säkra och väldigt användbara så vet alla vi som är här idag att det också finns kemikalier som är skadliga. Antingen för människan, eller miljön, eller både och. Och för att säkra att vi jobbar med kemikalier på ett ansvarsfullt sätt så har vi denna strategin som inspirerar oss och som guidar oss i de beslut som vi tar som företag. Och i vårt arbete med kemikaliefrågan så syftar det till både undvika skadliga effekter på människors hälsa och miljö genom hela produktens livscykel. Och det är väldigt viktigt. Detta inkluderar både produktionen av våra råmaterial, det täcker produktionen av slutgiltiga material och vår slutgiltiga produkt, det täcker transporten och distributionen, det täcker användningsfasen och också när produkten till sist återanvänds, återvinns eller till sist blir avfall. I vår kemikaliestrategi så har vi identifierat 5 stycken övergripande målsättningar. Den första handlar om en ökad transparens när det gäller kemikalier. Och då både i leverantörskedjan och gentemot våra kunder. Den andra målsättningen handlar om att alla våra material ska utvärderas när det gäller kemikaliesäkerhet. Nummer 3 handlar om att vi på ett systematiskt sätt ska jobba med utfasningar både av farliga kemikalier men också farliga eller potentiellt farliga material. Nummer 4 är också väldigt viktigt och den handlar om att alla våra ungefär 1000 leverantörer ska dela våra värderingar när det gäller kemikaliesäkerhet och kravuppfyllnad. Och då både när det gäller våra lagkrav runt om i världen men också de IKEA-specifika eller IKEA-unika kraven som vi ställer på våra produkter. Och nummer 5 handlar om en ökad medvetenhet kring vårt kemikaliearbete både internt och externt.
och externt då med syftet att dela med oss av våra lärdomar och erfarenheter. Och vi vill då att alla människor, vi tycker att alla människor har rätt till säkra och hälsosamma produkter som är fria från farliga kemikalier. Nästa slide. Och med våra kemikaliekrav så vill vi säkra både kunders hälsa och säkerhet, men också arbetsmiljön och för de människor som kan utsättas för kemikalierna under produktion, men också den yttre miljön. Och kraven vi tar fram, de sätts baserat både på lagkrav, olika typer av standarder, men också baserat på olika typer av vetenskaplig data som vi försöker hålla oss uppdaterade kring. Under åren så har vi tagit fram ett antal olika principer som vi försöker luta oss mot när vi tar fram våra krav. Den första handlar om att vi försöker ta den striktaste lagstiftningen globalt sett. Och så sätter vi den som en miniminivå på alla våra marknader. Om det är så att vi tror att det ger ett mervärde för kund eller miljön. Och är det så att vi har tvivel kring en kemikalie och där vi ser att det inte finns någon lagstiftning idag, eller om den rådande lagstiftningen inte sätter tillräckligt strikta krav, då sätter vi våra egna kravnivåer. Vi försöker också sätta restriktioner eller förbud på hela grupper av kemikalier istället för att reglera dem substans för substans. Till exempel alla bisfenoler istället bara för bisfenol A, eller alla PFAS-kemikalier istället för bara PFOA till exempel. Och detta gör vi då för att undvika så kallade regrettable substitutions, där en kemikalie byts ut mot en likvärdig som kan ha samma farlighetsnivå eller ibland en ännu högre farlighetsnivå. Så att reglera hela grupper av kemikalier har vi insett ett väldigt effektivt sätt att jobba när det gäller våra kravställningar. Vi har också som generell princip att ha lika strikta krav för återvunnet material som för nyproducerat material, vilket jag kommer tillbaka till senare. Kraven som vi tar fram, de dokumenterar vi i så kallade specifikationer som ni ser exempel på här i bild. Jag tror vi har idag ett 50-tal kemikaliespecifikationer och flera hundra sidor med restriktioner, så det är inte helt lätt alla gånger för våra leverantörer. De här specifikationerna, de agerar som ett legalt bindande kontrakt mellan IKEA och våra leverantörer. Nästa slide. Att säkra kemikalieaspekten i leverantörskedjan är av yttersta vikt för att säkra att vi har säkra och produkter som uppfyller våra krav i slutändan. Detta på grund av att en kemikalie i en slutprodukt ofta har tillsatts medvetet eller omedvetet väldigt långt tillbaka i leverantörskedjan. Det kan handla om en medveten tillsats. Det kan ha bildats i form av en sidoreaktion under produktionen. Eller den kan förekomma som en annan typ av kontaminering under produktionen eller under transporten till exempel. Och vi säkrar och minimerar dessa risker genom kommunikation av krav till vår leverantörskedja och genom processkontroll. Och genom våra specifikationer, våra kravdokument, så ger vi leverantörerna följande uppgifter. Vi ber dem att identifiera de för dem relevanta kemikraven och verifikationsmetoderna i form av till exempel en testrapport eller en självdeklaration där de helt enkelt signerar att på heder och samvete att de inte tillsätter en kemikalie. Och vi kräver också att de kommunicerar kraven i sin respektive leverantörskedja. Och det är något som vi har insett är väldigt, väldigt viktigt. Och när vi började kräva det så såg vi att vi kunde göra en förflyttning av våra produkter under bättre kemikaliekontroll. Så det är ett hett tips. Och det beror då alltså på, som jag nämnde tidigare, att kemikalien ofta tillsätts tidigare i leverantörskedjan.
Vi ber också leverantörerna att utvärdera sina underleverantörer och sina material och titta in på vilka verifikationsmetoder de vill ha på plats för att kunna signera våra självdeklarationer. Vi kräver också att de säkrar processkontroll i produktionen. Nästa slide. När vi sen vill fasa ut en kemikalie så börjar vi med att ställa oss ett antal frågor för att kunna röra oss framåt. Först och främst, behövs verkligen kemikalien i fråga? Vilken egenskap har kemikalien som vi är ute efter? Är det en mjukgörande effekt eller en vatten- och smutsavvisande effekt? Eller kanske en antimögeleffekt rent utav? Och sen så ställer vi oss frågan, finns det alternativa material som inte kräver tillsats av kemikalien? Eller kan vi ändra någonting i produktionsprocessen? Eller titta över transporten till exempel för att slippa tillsätta biocider för att hämma tillväxt av mikroorganismer i form av mögel och bakterier till exempel. Och om vi inte kan göra någonting där, då ställer vi oss frågan, finns det några alternativa kemikalier? Och i nästa steg, är den alternativa kemikalien verkligen bättre? Vilken data finns tillgänglig? Har den en harmoniserad klassificering och i så fall, hur ser den ut? Och innebär kemikalien, den alternativa kemikalien, en exponeringsrisk? Är den bunden till materialet eller kan den antas avges och därmed exponera kund? Sen är det också så att ibland så kan vi inte identifiera ett bättre alternativ och då tvingas vi ibland ställa oss själva frågan att kan vi fortsätta oss av att använda den här kemikalien givet de riskerna som finns med kemikalien? Och ibland är svaret nej. Till exempel så tog vi beslutet 2015 att plocka bort metervaror av textil och en del dukar som då var behandlade med smuts- och vattenavvisande kemikalier, PFAS-kemikalier. Och vi ville då fasa ut den sista användningen som vi hade av PFAS i textil. Så vi tog då det beslutet att helt enkelt fasa ut de här produkterna ur vårt sortiment, trots att det var en ganska lukrativ affär för IKEA. Så ibland krävs tuffa beslut. Och när vi prioriterar vad vi ska fasa ut så tittar vi både på ämnets inneboende egenskaper, hur den är klassificerad, och också exponeringsrisken. Exponeringsrisken är då framförallt väldigt viktig ur kundperspektivet. Medan när man tittar på de inneboende egenskaperna så tittar man ofta på det här med cirkularitet. För även om en kemikalie är bunden till materialet och inte exponerar kunden så vill vi inte ha toxiska ämnen som leder till ett kontaminerat materialflöde. Så båda de aspekterna är viktiga att ha i beaktande när man prioriterar och tittar in på vad man ska fasa ut och ersätta med säkra alternativ. Och så tar vi nästa slide. När det gäller vårt arbete med cirkularitet så har vi 4 stycken strategiska mål kopplat till detta som vi ser framför er nu. Och här ser ni bland annat att vi har som mål att ha 100% cirkulära produkter till 2030. Och då också att använda bara material som är antingen förnyelsebara eller återvunna. Vilket tar oss in på det här med användning av återvunnet material. Och så kan vi ta nästa slide. Och det här med användning av återvunna material, det är en utmanande resa. Och vi har jobbat med återvunna material i rätt så många år nu. Men vi har fortsatt stegvis approach till detta. Det gäller att ha respekt för området och jobba sig framåt med viss försiktighet och dra lärdom eftersom. Vi har till exempel som en generell princip att inte tillåta återvunnet material i leksaker och matkompaktprodukter. Utan istället försöka hitta andra hållbara material. Vi har under årens lopp identifierat ett antal nyckelområden för framgång när det gäller användning av återvunnet material som jag skulle vilja dela med mig av. Det handlar om att mappa och utvärdera olika materialflöden som finns att tillgå. Det kan handla om industrispill eller återtagande av eget förpackningsmaterial och så vidare. I nästa steg så handlar det om att mappa
stoppa de kemikalierisker som finns med råmaterialet. Och det vi gör då är att vi tittar in på det specifika råmaterialet i kombination med källan det kommer ifrån. Och det är viktigt eftersom att källan i stor grad påverkar risknivån för materialet. Vi tar sedan fram en testplan baserat på den här riskmappningen. Och sen så testar vi för de kemikalier som för just det här specifika materialet kan innebära en risk. Och här vill jag också belysa vikten av att i ett väldigt tidigt skede testa mycket för att lära känna materialet. Det är mycket effektivare än att bara testa slutprodukten. För då är det på något vis redan för sent. Så testa tidigt för att lära känna materialet. När vi sedan testar så testar vi det gentemot samma gränsvärden som nyproducerat material. Men vi kräver alltid testrapport och vi kräver testning med betydligt högre frekvens. Det är också väldigt viktigt att i tidigt skede ställa frågor till leverantörskedjan när det gäller råmaterialets ursprung. För att därför kunna, eller på det sättet kunna avgöra vilka är kemikalieriskerna. Och kunna fatta rätt beslut. Ska jag sen ta också och blicka lite framåt så håller vi på att titta in på möjligheten att jobba mer med processkontroll i form av så kallad online screening där man alltså tar och mäter konstant under produktionen och screenar, alltså testar för olika kemikalier. Så det är något vi håller på att titta in på som är väldigt spännande och som jag tror mycket på framåt. Jag vill också lyfta vikten av ännu flera samarbeten kring denna svåra fråga. Fler samarbeten där man testar och delar testdata gör att vi kan ta fram mycket bättre teststrategier och helt enkelt testa det som behöver testas för. Och detta är ett väldigt viktigt verktyg för att säkra att man använder återvunna material på ett säkert sätt. Och här vill jag tipsa er om att läsa Chemsecs rapport What Goes Around, som jag också har lagt in en länk till. Och här kan ni bland annat läsa om ett samarbete vi har haft med H&M när det gäller återvunna textilier, där vi har samlat in väldigt stora volymer textilier, olika typer av textilier från olika delar av världen, testat för en rad olika kemikalier och tittat in på resultatet för att kunna dra lärdom. Så samarbeten tror jag är verkligen någonting vi måste fortsätta med framåt. Och så kan vi ta nästa och sista presentationen. Och jag vill avsluta den här presentationen med att citera IKEAs grundare Ingvar Kamprad, som en gång i tiden sa att det mesta är ännu ogjort, underbara framtid. Tack så mycket för mig. Tack så mycket, Therese. Jag ska beklaga ljudkvaliteten här. Vi har haft lite problem, men jag hoppas att vi löser det. Först och främst så skulle jag vilja säga att det var intressant att höra att ni tycker att det är viktigt med samarbete. Och jag tänker på den undersökning som vi gjorde med de mindre företag där många såg upp på IKEA som en större aktör med resurser och där många tycker att ett samarbete skulle kunna påskynda en omställning. Så det var kul att du sa det. Sen vill jag knyta an till en av de Mentimeter-frågorna där om de största utmaningarna och hur man kommunicerar kemikaliefrågan till kund. Och då vill jag fråga dig, Therese, hur ser ni på kommunikationen kring kemikaliefrågan till slutkonsument? Är det viktigt? Är det svårt att kommunicera och behöver man det om man som ni är noggranna med kemikaliefrågan hos era produkter? Tack så mycket. Och det är en väldigt bra fråga och det är i linje med vår kemikaliestrategi att bli mer transparenta och kommunicera mer till våra kunder. Det är inte alltid helt lätt. Många kunder besitter inte kompetens att bedöma vissa kemikalier, är de farliga eller inte. Så att vi tror inte på att man alltid ska kommunicera det fulla kemiska innehållet i de fallen vi har tillgång till det. Men jag skulle säga att det beror lite på vilken produkt det är vi pratar om. Pratar vi om kemiska produkter
papper, oljor, rengöringsmedel, färger, så kan det definitivt vara värt att kommunicera så gott som det hela kemiska innehållet. Men jag tror inte att vi ska börja göra det för alla våra möbler. Det skulle innebära väldigt långa listor och det skulle skapa onödig oro. Däremot så tror jag att det är väldigt viktigt att kommunicera till exempel vad vi inte har i våra produkter, till exempel att vi inte har PFAS-kemikalier på våra textilier, våra soffor till exempel. Att vi inte tillåter flamskyddsmedel och så vidare. Och detta är också frågor som vi får väldigt ofta från våra kunder. Så det är något vi håller på att titta in på hur vi ska kunna kommunicera. Så jag tror definitivt att vi generellt sett och alla företag bör öka kommunikationen kring kemikalier. Men att hitta rätt nivå, och det är inte helt lätt. Ja. Tack så mycket, Therese Liljebrad. Nu ska vi titta på en kort film från Kvadrat om deras hållbarhetsarbete. When we started this project, the goal with this textile was that we would use less toxic chemicals and make a more durable and more interesting outdoor fabric. We spent over 3 years searching for an alternative to the conventional top coatings, and we finally found an alternative that was both good in performance and also in hand feel. This finish that we are using on Patio is actually totally fluorocarbon free. Patio is very unique in the outdoor market, as normally you use a lot of acrylic in the outdoor fabrics. Here we are using a specially developed Trivia CS yarn. It is important for us that every fabric you put in your hand feels good. Just to name a few of the tests we had to perform on the outdoor fabric: resistance to chlorine, resistance to seawater, resistance to sunlight and weathering, as well as durability. Karina approached us with a few samples from her weaving loom, and we had started this outdoor project where we saw the benefit of using one of her constructions on this fabric. Well, as it's a Panama construction, I have been working on that there are two colors in the warp and that there are one color in the weft. From far away, it seems like it's only one color, but when you zoom in and when you get closer to it, you can see all the little details in the three colors that try to interact with each other. At Kvadrat, we always try to produce textiles in a sustainable and responsible way. Therefore, we always look for better and safer chemicals to use in our production. There is today less distinction between what is indoor and outdoor. So therefore, it's important to create textiles that can live up to both environments. Ja, Kinnarps är ett företag som ligger långt fram i hållbarhetsutvecklingen tack vare medvetna materialval och certifieringar. Och jag vill nu välkomna Johanna Ljunggren som är hållbarhetschef på Kinnarps. Finns du med oss? Jag finns med er. Tack så mycket. Välkommen. Tackar. Ja, mitt namn är Johanna Ljunggren, som sagt, hållbarhetschef på Kinnarps, och skulle vilja dela med mig lite av hur vi jobbar med substitution och just giftfri miljö. Jag ska se om jag får upp min presentation. Men jag skulle vilja börja några få ord om varför vi tycker det här är viktigt. Om vi tar nästa slide. För just att välja material som är hållbara och som inte innehåller några onödiga kemikalier eller skadliga kemikalier är, som vi ser det, mycket en grundförutsättning för att vi ska kunna skapa hållbara och hälsosamma arbetsmiljöer. Och på så vis också bidra till en giftfri miljö. Och det är också ett av Kinnarps fokusområden. Och jag tänkte dela med mig av några få exempel på hur vi jobbar. Så om vi tar nästa slide. Så det här är några exempel. Och lite som ni kanske förstår av titeln så är just miljömärkningar och certifieringar
ett bra sätt som vi ser, som vi jobbar med just för att driva substitution och fasa ut ämnen. Och någonting som är gemensamt för de allra flesta miljömärkningar, det är att det finns krav på just kemikalieinnehåll vad gäller de limmer och lacker som används exempelvis och de material som möbler består av. Antingen i form av förbud med vissa ämnen eller krav på nivåer, man ska säga. Och en miljömärkning ställer på det här viset också då krav på alla ingående delar och vad de innehåller. Och det är också just så som vi jobbar med att verifiera alla ingående komponenter i en möbel, att de uppfyller kraven och verifierar detta. Och på så vis kunna visa då att produkten som sin helhet kan märkas. Förutom miljömärkningar på den kompletta möbeln så jobbar vi även med vattenbaserad lack som nämndes här förut också. Och på plana träytor till exempel så använder vi en vattenbaserad UV-lack som innebär att det härdar med UV-ljus. Och det ger dels en väldigt tålig yta, tät yta, och utan lösningsmedel. Och det i sin tur ger en bättre miljö både där produkten sen används och också kopplat till arbetsmiljön såklart, där den lackeras och tillverkas. Då det är så att lösningsmedel är flyktiga ämnen som avges till luften. En annan typ av flyktigt ämne är formaldehyd. Om man tar nästa punkt där då, så är det formaldehyd är ett naturligt förekommande ämne som finns i många levande ting, men som så mycket annat så är det ju koncentrationer och halter man talar om, och i höga koncentrationer så är det skadligt. Och formaldehyd kan man bland annat hitta när vi pratar om möbler i olika typer av skivmaterial. Och just med tanke på det här som vi på Kinnarps har tagit beslutet att göra ett stort utbyte sedan år tillbaka. Att alla våra skivor uppfyller en nivå som heter halva E1, eller som kan kallas halva E1, som innebär lägre formaldehydnivåer. Och för att sätta det i relation så skivmaterial som förs in i Sverige måste enligt lag uppfylla en nivå som kallas E1. Och halva E1 är alltså då hälften av de här emissionerna av formaldehyd. Och bidrar på så vis också då till mer hälsosamma miljöer. Tyger nämndes tidigare också som ett område där det är extra viktigt att ställa krav på vilka kemiska ämnen och kemikalier som används. Och vårt primära sätt att arbeta med tyger just det här är genom att använda miljömärkta tyger. Jag tror det nämndes också med Ökotex och EU Ecolabel som exempel på märkningar som används frekvent på möbeltyger och som ger en bra som ställer krav på vilka kemikalier som får användas både i tillverkningen av tygerna och på slutprodukterna, man ska säga. Bland annat kopplat till färgämnen, men även flamskyddsmedel till exempel. Och just flamskyddsmedel som ett femte exempel, just att undvika flamskyddsmedel, något som vi jobbar med. Både på tyger och vad gäller stoppning och andra material såklart. Och här kan man ju också intressant att titta på de naturliga alternativ som finns. Ulltyger, exempelvis som vi använder mycket på våra kinnarpsprodukter, är naturligt flamhämmande. Och sätter man eld på ett ulltyg så förkolnar det snarare än att det brinner med öppen låga, vilket innebär att det uppfyller höga brandkrav. Och det tycker jag är ett väldigt bra exempel på naturens snillrika design som även kan användas på möbler. Vi tar nästa slide. Så är ett annat sätt som vi verifierar att produkterna är hälsosamma och kan användas i hälsosamma miljöer. Så gör vi emissionsmätningar. Och det innebär egentligen att man tar en komplett produkt, man sätter den i en tättsluten kammare på ett labb, så mäts det under x antal veckor exakt vad som avges och emitteras från produkten. Och för oss blir det också ett kvitto eller ett resultat av de krav som vi har ställt på varje ingående material enligt de här miljömärkningskraven. Så kan vi se att när vi har gjort de här emissionstesterna så visar det på väldigt låga emissioner. Och för oss är det också ett kvitto att de här kraven vi ställer på
ingående produkt eller ingående material gör att produkten som sin helhet sen får väldigt låga emissioner. Och en slutprodukt som då också bidrar till bättre inomhusluftskvalitet på så vis. Tar vi nästa slide så vill jag poängtera att det är ett viktigt sätt som just att undvika onödiga kemikalier är att använda rätt material på rätt plats. Vi har varit inne på det lite tidigare, men det finns en del utmaningar. Och ett sådant område är just desinfektion med alkohol, om det ska vara regelbunden desinfektion, och framförallt på träytor. Där, om man ska till exempel ska sprita något dagligen. Och det kan göra det svårt att använda just de här vattenbaserade lackerna. Man kan behöva använda andra typer av lacker då. Alltså de här mer miljövänliga lackerna, om man ska säga det, klarar inte alltid de här tuffare kvalitetskraven i den här typen av miljö där de här desinfektionskraven kan ställas. Och det i sin tur leder till att produkten går sönder eller ytan förstörs helt enkelt, vilket gör att produkten som sin helhet kanske behöver kasseras eller lackas om eller bytas ut någon del på. Och det i sin tur har en ganska stor miljöpåverkan och man måste väga det för emot. Och det här är en utmaning. Men ett sätt att skapa produkter både som håller länge över tid och samtidigt att undvika onödiga kemikalier är just att välja rätt material på rätt plats. Tänka till kring det helt enkelt. Och är det till exempel en yta, en planyta som kräver desinfektion med alkohol dagligen och inte eftertorkat, ja, men då rekommenderar vi att man väljer ett laminat istället för att behöva använda andra typer av lacker som står emot det här på ett bra sätt och där produkten håller sig fin under lång tid också. Och det kan vara så att man i vissa fall kan behöva undvika trähandtag där spritning sker också. Så helt enkelt tänka till vilket material man kan använda för just de här liksom mer specifika miljöerna där det ställs extra höga krav. Jag vill också säga det att på det här området sker det utveckling. Det sker hela tiden utveckling på både typer av lacker och metoder. Till exempel så har vi utvecklat, på Kinnarps utvecklat och förbättrat vår betsmetod där vi betsar fanerade ytor. Vilket gör att man kan torka av med desinfektionsmedel förutsatt att man också torkar av efteråt med vatten. Så det sker hela tiden utveckling på det här området också. Men att tänka till rätt material på rätt plats. Om vi tar nästa slide. Så för Kinnarps del som både tillverkar produkter och komponent till tillverkning i vår egen verksamhet. Så är frågan om substitution och giftfri miljö i allra högsta grad även en arbetsmiljöfråga. Dels utifrån svensk lagstiftning såklart eftersom att våra tillverkande enheter finns i Sverige. Men också utifrån ett ständigt förbättringsarbete då alla våra produktionssajter är arbetsmiljöcertifierade enligt 45001. Vilket ställer krav då på systematiskt utvärdera risker till exempel och arbeta proaktivt. Och det här driver oss också att hitta smarta lösningar. Dels hela tiden hitta bättre alternativ till lacker och limmer exempelvis. Men även att hitta lösningar som helt tar bort behovet av en kemisk produkt. Ett konkret exempel är att vi har tidigare använt ett lim för att en gängtätning. Men har istället kunnat hitta en mekanisk lösning där man med hjälp av ett domslag låser gängan. Vilket har gjort att man har eliminerat behovet av användning av limmet i det här fallet. Och det har ju också då förbättrat arbetsmiljön eller ett sätt att göra det. För det finns många olika sätt att arbeta med det. Både substituera och eliminera behovet helt enkelt. Nästa slide, tack. Jag vill bara kort nämna, det här också, vi har varit inne på det tidigare, men cirkularitet och som vi ser det så framåt är liksom giftfria miljöer och substitution inte viktigt bara för med tanke på hälsan för människor som använder möbler och som tillverkar möbler eller komponenter till möbler eller den giftfria miljön utan också en förutsättning för att vi som samhälle ska kunna gå över till en mer cirkulär ekonomi som är hållbar och hälsosam i slutändan.
Tack så mycket. Du kan ta nästa slide, slutdelen där. Mina kontaktuppgifter om det är någon som har några frågor. Tack så mycket, Johanna. Vi ska nu lyssna på Lisa Schwartz från RISE. Hon är enhetschef och områdets expert inom textilåtervinning. Och vi ska få höra lite mer om hur man jobbar med detta inom textil- och klädbranschen och vilka möjligheter som finns där. Hej, jag heter Lisa Schwartzbor och jag jobbar som enhetschef på RISE. Och jag har fått chansen att besöka er idag för att berätta om ett projekt som vi driver kring spårbarhet på textilområdet. På RISE har vi jobbat i många år med teknologiutveckling för materialåtervinning, möjliga applikationer för återvunnen textil, men också den påverkan som kemikalier har på oss människor, på vår miljö, men också på de processer som vi behöver använda oss av för att ta hand om våra material när vi inte längre kan nyttja dem. Här blev det väldigt tydligt för oss att vi behöver mycket mera information om våra material, ända ner på plaggnivå faktiskt, för att vi på bästa sätt ska kunna hantera den här stora materialresursen som textil utgör. Och vi har drivit den här frågan i flera på varandra följande projekt och är nu i slutfasen av ett projekt som vi kallar för TextIT, RFID för transparens, spårbarhet och materialåtervinning av textil. Och det här är ett Vinnova-finansierat projekt som samlar många aktörer i den textila värdekedjan kring just den här frågeställningen. Och det finns idag flera drivkrafter som knuffar utvecklingen framåt. Vi har EUs kommande textilstrategi som förväntas bli färdig under 2021. REACH naturligtvis, EUs plan för cirkulär ekonomi, men också det svenska producentansvaret för textil. Ytterligare en väldigt viktig del är Sustainable Product Initiative där man kommer se över ekodesigndirektivet. Och här förs diskussion om hur ett digitalt produktpass skulle kunna se ut och vilken information som behöver finnas där. Det är bland annat just det som vi har haft ett stort fokus på i vårt projekt, där vi ser på olika nivåer av information. Vem i värdekedjan som har behov av vilken information och på vilket sätt man har behov av den. Det kan handla om behov av information för sortering för återbruk, men också mera detaljerad information som en efterföljande återvinningsprocess har ett stort behov av. Till exempel kan det gälla infärgningssystem eller exakt innehåll av elastan, bara för att nämna några exempel. I vårt projekt så har vi jobbat nära standardiseringsorganisationer som SIS och GS1 eftersom vi ser att just standardisering är ett väldigt viktigt hjälpmedel för att få den här typen av lösning på plats. Och vi har lärt oss otroligt mycket på vägen och det finns ju bara ett sätt att lösa stora utmaningar med stor potential och det är naturligtvis tillsammans. PFAS är någonting som vi hört talas om tidigare idag. Vi skulle förstås alla vinna stort på om det kunde försvinna helt ifrån möbelindustrin. Ett företag som har hittat en lösning på detta bland annat är OrganoClick. Och vi har med oss idag, hoppas jag, Susanne Karlsson som är sales manager på OrganoClick. Finns du med oss i studion? Ja, hej. Hej, välkommen. Tack. Vad kul att ha dig med. Jag tänkte fråga dig, jag vet att ni har inspirerats av naturens egna lösningar och det var ju även någonting som vi hörde Johanna berättade om här i tidigare inslag. Jag undrar om du skulle kunna berätta lite mer om vad det är ni har tagit fram och historien kring det. Ja, absolut. Vi har ju historiskt sett då så har vi sedan 14 år tillbaka så började det med att forskare på Stockholms universitet och Uppsala lantbruksuniversitet tittade på naturkemiska processer i hur, alltså biomimetik, hur man imiterar naturens egen kemi. Alltså till exempel hur ett blad är vattenavvisande eller varför ett trä brinner snabbare än ett annat. Och det här ledde fram till en formulering som då också gav ett skydd till generellt sett till fibrer, alltså hur fibrer kan bli vattenavvisande. Och det kommersialiserades då sen vidare till några olika grenar inom OrganoClick.
Och idag har vi alltså flera ben att stå på, där bland annat en del är då den här textilimpregneringen som vi ska gå in på lite mer sen, som då är PFAS-fri. Men det, vi gjorde alltså även en tryckimpregnerat trävirke som historiskt sett har också giftiga kemikalier i sig, kan vi då impregnera med den här formuleringen. Vi har också tagit fram biokompositmaterial som man trycker. Ja, man kan säga att man gör formpressar. Vi gör idag begravningskistor till exempel, och även ljudabsorbenter. Så man tar vara på restprodukter från jordbruket i form av betekli och havreskal. Så det är fantastiska innovationer som säkert kan appliceras även inom möbelindustrin. Vi har också bindemedel som används idag i bland annat non-woven-material och sanitetsprodukter, alltså tänk servetter och dukar och sånt. Jag kan tänka mig inom möbelindustrin så finns det också mycket non-woven. Och det här bindemedlet är alltså 100% biologiskt nedbrytbar, och det är också en kommersialiserad produkt idag. Och sen har vi då Organotex som är det som jag jobbar med, och det började ju med att vi implementerade det inom sport- och outdoor-branschen, där man hade problem tidigt med, man såg att man hade impregnerat skalplagg och andra, alla typer av utomhustextilier egentligen, med en vattenavvisande finish som man kallar för DWR, en Durable Water Repellent Finish. Om ni tänker er att man har en skaljacka på sig, så kan ju den ha ett jättebra membran som andas väldigt bra, men om yttertyget är blött på jackan så försämrar man ånggenomsläppet med 70%. Så det betyder att det är väldigt viktigt med den här finishen, att man får vattendropparna att rulla av. Och det är alltså det som vi har kunnat ersätta då, som idag är i historiskt sett 50 år tillbaks har varit baserade på just PFAS. Så vi har tagit fram en helt PFAS-fri och dessutom lätt biologiskt nedbrytbar textilimpregnering, som vi då också kan se kan appliceras på alla typer av utomhustextilier. Så vi gör ju idag även för utomhusdyner till exempel, för möbler. Så har ni tidigare jobbat framförallt mot outdoor- och klädindustrin. Men era produkter skulle ju faktiskt kunna användas även av företag som vi har tidigare här, Kinnarps, IKEA och andra företag som jobbar med möbler både inomhus och utomhus. Hur ser ni att ni skulle kunna jobba tillsammans med dem? Jo, men absolut. Nu har ju vi fokuserat på sport och out och just de här funktionella tygerna. Men vi har ju fått mer och mer förfrågningar från fabriker nu som just producerar möbeltextilier, som jag tror att det fokuset har kommit lite senare på den delen. Så att vi faktiskt har, vi har fått mycket förfrågningar från fabriker, och vi jobbar också med en fabrik just nu som ska ta fram i Kina som jobbar med utomhustextildynor. Jag tror att man inte har haft riktigt alltid koll på om det har varit en DWR på de här tygerna eller inte. Det var som IKEA tidigare sa, att ni hade tagit bort det helt och hållet då istället. Men det går ju alltså att ersätta med en helt biologiskt nedbrytbar som vi har. Så får man ju samma funktion. Vad har varit de största utmaningarna för er i utvecklingen av era produkter? Ja, men det är ju att när man lägger på en finish på ett tyg, så får det ju inte förändra strukturen, eller framförallt då inom sport och outdoor är det jätteviktigt att den andningsförmågan bibehålls, så att det inte blir märken och så. Så att det har ju varit, det har tagit nästan 10 år att få fram den här textilimpregneringen. Och vi gjorde ju dessutom så att vi tog fram en återimpregnering, för den största utmaningen om man jämför med en fluorkarbonimpregnerad textil är ju att den sitter längre kvar efter tvätt. Så initialt så blir det ungefär samma typ av vattenavvisning, men efter tvätt så går den ju snabbare ur när man inte har fluorkarboner. Så vi har också lanserat den här produkten som är
en återimpregnering för slutkonsumenter. Och den säljer vi ju på Naturkompaniet och Nature och alla typer av sådana här sport, outdoor, stadium. Och den här produkten skulle ju kunna finnas i möbelhandeln också egentligen. Om behovet finns att återimpregnera eller om man har en helt obehandlad soffa och vill kunna impregnera den så att den blir smuts- och vattenavvisande och på så vis förlänga livslängden på den. Mm. Du säger att det har tagit 10 år för er att utveckla era produkter. Det är en väldigt lång tid. Och vad, kan du berätta lite grann om det? Vad är det ni har gjort de här 10 åren? Ja, men jag skulle nog säga att det är nog 10 år ändå. För att, sen har det ju varit en hel del formuleringar på vägen. Jag har jobbat 5,5 år nu och vi har ju gått igenom. Alltså man tar fram en formulering och sen så ser man vad behöver vi rätta till. Då. Så att det är väl först nu som vi har riktigt bra snurr på det skulle jag säga. Vi har ju successivt funnits på marknaden innan 10 år. Men nu har vi både en konsumentåterimpregnering och en industriell impregnering som fungerar. Mm. Men det är ju som sagt noga också. Det ska bli bra resultat. Ja, det låter jätteintressant och jag hoppas att ni i framtiden kan jobba mer mot möbelbranschen. Tack så mycket, Susanne Karlsson. Ja, vi ska gå till nästa punkt i programmet som är det sista goda exemplet på hållbarhet. Och, det är ett företag som skapar hållbarhet genom hela livscykeln genom ett gediget och ständigt arbete för att bli bättre. Vi välkomnar Johan Berin, designer och grundare på Green Furniture Concept. Finns du med oss? Tack så mycket. Ja, jag är här. Jättekul att vara här och härligt att höra alla goda initiativ och organoklick. Vi måste prata vidare. Kanske impregnerat faner framöver för utomhusmöbler. Det har varit väldigt spännande tycker jag. Så, Johan Berin heter jag. Jag är designer and founder på Green Furniture. Jag grundade Green Furniture för lite mer än 10 år sedan. Med ambitionen att skapa ett gott exempel, att visa möbelbranschen att det går att göra hållbara och snygga och funktionella möbler. Så här kan det se ut. Vi har ett väldigt, väldigt starkt fokus och en väldigt mycket mindre produktflora såklart än IKEA och Kinnarps och många andra svenska möbelföretag har. Vi gör i stort sett detta ni ser på bilden här. Jag kan ta nästa slide. Och med ett väldigt cirkulärt fokus. Vi försöker bli helt cirkulära. Vi är inte riktigt där, men det kommer. Jag ska berätta lite mer om det och visa lite bilder på först vad vi finns och vad vi gör. Vi kan ta nästa bild. Det började på Stockholm Central och jag fick tillfälle att designa den här produkten för Stockholm Central. Hade gästspelat lite i köpcenter tidigare, men här kom den riktigt krävande fina kunden som kunde ställa de rätta kraven. Och från där ut i världen, och nästa slide. Och att göra platsskapande möbler, arkitektur på burk eller på som en hyllvara, modulär arkitektur är vår grej som förändrar platsen och ger en upplevelse till den som kommer dit. Kan ta nästa bild. Och det kan vara även som de här lamporna som vann Green Furniture Award som jag satte igång för att hitta den där bästa ekodesignen där ute alldeles när jag satte igång företaget. Vi kan ta nästa bild. Eller som här i skolmiljö på Latinskolan i Malmö. Och nästa bild. Eller i sjukvården, akuten, också där i Malmö. Här. Jag kommer tillbaka till den här bilden för det är en spännande affärsmodell just här. Nästa bild. Och med en helt ny serie, då har ni sett hela produktutbudet Ascent och vi kan ta nästa bild som faktiskt vann Red Dot Award alldeles nyligen här och som kan vara riktigt landscaping, riktigt landskapsskapande genom det publika rummet. Och nästa bild. Och vi finns i Malmö alldeles vid centralstationen. Titta gärna in när ni är där. Nästa bild. Och vi har förmånen att få sitta under de här
härliga produkterna också, vilket är en fantastisk arbetsmiljö också. Jättekul. Och vi kan ta nästa bild. Så ut i världen. Från Stockholm central till exempel London Victoria Station och nästa bild. London Bridge Station och vi kan ta nästa bild också. Vi har installerat på alla världsdelar, flygplatser, köpcenter, stationer, skola och vård. Och med cirkulärt fokus. Och för att bli det där cirkulära så måste man ha koll på kemin då. Och helst tycker jag bli av med kemin. Kan man vara helt naturlig, jobba helt med naturmaterial, så är man ju safe. Om grejerna går att äta, eller om de är livsmedelsklassade i alla fall, då är man ju safe. Så där försöker vi vara. Och i många fall så går det faktiskt. Men fyra cornerstones, fyra hörnpelare, chemical awareness, safe by design. Försöka alltså att inte lämna till tillverkaren, inte lämna till fabrikerna där ute och underleverantörerna att bestämma vad det ska vara för någonting, utan faktiskt göra en design som sträcker sig hela vägen. Återplantera och sen den cirkulära affärsmodellen och att se till att grejerna kan komma tillbaka och komma i användning igen. Och nästa slide. Och nästa igen. Så det här är en bild från Stockholm central och en närbild på träet. Och från början så lackade vi och jag blev egentligen chockad över hur illa den här lacken luktade. Och där väcktes mycket av mitt engagemang för den här frågan. Så vi lackar inte längre. Både av kemiska skäl för att vi har hittat ett hårdvax, Rubio Monocoat i Belgien, som är i det närmaste helt naturligt. Vax och olja och som ger ett väldigt, väldigt bra skydd. Det kommer från golvindustrin och faktum är att med den cirkulära affärsmodell vi har med att köpa tillbaka produkter efteråt, det hade vi inte kunnat göra om de hade varit lackade, för det lackade går inte att uppgradera, det går inte att fylla i repor, att hålla snyggt över tiden. För hårdvaxet här, det funkar som skoputs. Man kan fylla i en gång om året typiskt på en sån här plats så att det blir repfritt och i skick som nytt. Och på det viset kan vi också då ta tillbaka varorna efter 10, 15, 20 år när de har varit där ute och sätta in dem som nya igen i ny produktion. Och som jag sa, få material och naturliga material. Och få är också viktigt liksom, för att de kemikalier man har, de måste man ju ha järnkoll på. Och har man då väldigt många, då blir det väldigt svårt att gå hela vägen ner till källan och till underleverantörerna och se vad är det egentligen i den här produkten. Så förenkla är väldigt viktigt och sen använd så säkert som möjligt och livsmedelsklassat eller till och med ätbart känns bäst. Vi kan ta nästa slide. Som för att visa vaxet här då. Och faktum är att vaxet också ger dem i de här tiderna, och ni pratade antibakteriellt tidigare. Trä i sig själv är antibakteriellt och vaxet förstärker den effekten istället för som lack att sluta att stänga av den kontakten med träet. Vi kan ta nästa slide. Och nästa bild. Tack. Och nästa igen. Så om man tittar på designen då, för att skapa någonting som är hållbart men också kan leva länge, så är inte bara grundförutsättningen att göra någonting som håller, att som är robust och durable, utan det måste också hålla för ögat och vara tidlöst. Det måste få en förutsättning att vara tidlös. Jag har engagerat mig ganska mycket i hur man skapar tidlös design. Det finns en artikel till exempel på vår hemsida om vad man kan tänka på där. Men det är om det passar i väldigt många olika eror av byggnader, då har man på något vis ett bevis på tidlöshet. Så det är en grundförutsättning. Och man måste då, om vi har ett återköpsprogram som sträcker sig 15 år, så måste vi känna oss trygga med att vi kan sälja den här produkten igen efter 15 år. Så tidlöshet är väldigt viktig, och hållbarhet då. Och i det
att kunna underhållas. Det måste fortfarande se fint ut efter 15 år. Och vi måste kunna stoppa tillbaka till en ny produkt efter 15 år. Så det måste gå att underhålla på ett effektivt sätt. Och den här hårdvaxen till exempel är grundläggande i det. Och också att kunna konfigureras om. Tiden kommer ha förändrats om 15 år. Det kommer inte vara samma behov längre. På en sån här plats så kommer det vara självkörande bilar som kommer in. Och det kommer vara hyperloops som åker och allt vad man kan tänka sig. Ja, är det viktigt att produkten kan förändras över tiden riktigt. Nu kan jag ta nästa slide. Där. Och några små exempel på material som man inte vill ha. Det här blev vi mer eller mindre lurade till, tycker jag. Vi köpte skruvar som man köper skruvar mest av en svensk leverantör. Och den är teflonbaserad, teflonkotad, utan att vi bad om det, utan att vi fick reda på det. Så som tur var så kom vi fram till detta och har hittat ett bra alternativ. Så det måste jag också ge som en stor input till alla möbelföretag som lyssnar här. Kolla detta, vi vill inte ha teflon på era skruvar. Det har ju varit ett stort fokus på det här seminariet och det är ett farligt material. Och det kommer ut i luften när det förbränns. Och vi kan ta nästa slide. Ett annat exempel är plast då. Vi har bara en liten plastdetalj på våra möbler. Det är en liten glider, som möblerna ska kunna glida på golvet utan att repa. Och då använder vi fisknät som är uppfångade från havet. Fisknätsplast, Ocean Plastics. Också ett tillgängligt material som går att använda och det sprider sig, det har ni säkert sett på andra produkter också, sprider sig. Så tillgängligheten finns här och det finns mängder i haven. Så låt oss fiska upp det. Och nästa slide. Och om man då tittar på reforestation och återplantering och CO2 så började jag plantera väldigt tidigt, egentligen inte med tanke på det, utan för att få svensk faner. För det finns inte svensk faner att få tag på. Vi kan ta nästa slide. Så det är väldigt viktigt att få en återväxt. Vi får en brist på trä nu i dessa tider när det byggs mycket mer trähus framför allt. Och det byggs väldigt mycket hus. Så det kommer bli en brist på trä. Och det vi behöver återplanteras mycket även av den anledningen. Och vi kan ta nästa slide. Och här har det faktiskt mer eller mindre slumpat sig så att vi har kunnat använda de träden i den här produkten, i trädet. Ni ser trästammen där, och nästa slide, som för 10 år sedan såg ut så här när vi började plantera. Och nästa slide. Och så vi har kunnat börja skörda i olika storlekar till de här träden i olika storlekar och på det viset få en egen loop med material som kommer alldeles in till fabriken i Lammhult och Hässleholm. Så, och vi kan ta nästa slide också. Och i reforestation så också att lägga till träd. I Sverige så lägger man inte, det blir inte nyplantering. Så att plantera i Sverige har inte en klimateffekt riktigt på det sättet. Det hade planterats ändå. Men vi planterar i Colombia och Marocko för att binda CO2. Och har det i det faktiskt blivit CO-positiva, certifierade med Nova-serien så här långt. Och jag skulle vilja slå ett slag för det. Ni får gärna kontakta mig i det. Vi har hittat en bra förenklad metod som tar alla tre skopen i CO2 underluppen och i en livscykelanalys. Så det delar vi gärna med oss av de erfarenheterna. Och nästa slide. Och om vi då tittar på buyback och pantsystem helt enkelt. Den cirkulära affärsmodellen. Så den här platsen, akuten i Malmö, och ett par andra platser som vi har levererat till, har funktionsuthyrning. Vi hyr ut funktionen fräscht sittande över tiden, så länge de behöver det. Det är inte alla, branschen har inte riktigt nått dit. Antingen har man en budget eller så har man inte. Och har man då en budget så vill man gärna köpa. Och då tänkte vi att ja, men vi vill ha tillbaka grejerna ändå. Så vi har lagt en pant på möblerna. Vi köper tillbaka alla våra sittmöbler under garantitiden som är 15 år och för att skapa en loop och petar in dem i nyproduktion lite här och där. Så allt det som vi säljer innehåller lite grann gammalt och på det viset så blir det en schysst loop och CO2 och alla resurser överhuvudtaget tas i,
behålls i loop. Och nästa slide. Kan gå vidare ett steg. Så det var det jag ville visa för er. Och vi delar hemskt gärna med oss och vi är hemskt gärna med i utvecklingen av säkra material och framförallt naturliga material. Exempel här kan också vara, vi har bytt, ni ser löven på trädet där i bakgrunden, vi har bytt det till benlim. Då måste man värma upp limmet i produktionen, men det funkar bra. Ribborna här är limmade, fortfarande med limmad faner som plywood. Där kommer naturliga limmer. Det finns en sån utveckling, jag tror att säkert både Kinnarps och IKEA är med i den svenska utvecklingen, liksom vi, och hoppas kunna där ha en helt naturlig produkt inom bara några år. Tack så mycket. Tack så mycket Johan, det var väldigt inspirerande att höra ditt engagemang. Vi har kommit till nästa punkt i schemat som är vår framtidspanel. Och innan dess så finns det möjlighet för publiken att ställa frågor via Mentimeter. Så det kan ni göra under tiden vi pratar. Jag vill välkomna igen Therese Liljeblad, Require Manager på IKEA. Leif Long, rådgivare på Svanen. Mikael Lindström, forskare inom biomaterial samt representant från Högskolan i Gävle och Konstfack. Och Erik Gravenfors, strategisk rådgivare på Kemikalieinspektionen. Det är vår panel. Finns ni med oss? Ja visst. Hej. Välkomna. Ja, jag skulle vilja börja med att ställa en fråga till Mikael. Och jag tänker på det stora intresse som finns idag bland elever för cirkulär ekonomi och cirkulära materialflöden. Men hur ser designstudenter på kemikaliefrågan i förhållande till det här? Kemikaliefrågan är nästan en icke-fråga eller en skräckfråga. Man ser det hela mer binärt. Material är säkra eller inte säkra. Och man är livrädda för plast, för man vet att plast avger en massa. Och det finns en massa fördomar när man börjar studierna. Vi har mycket undervisning där vi har moment tillsammans med till exempel Rangsells återvinnare, med återvinningsstationer. Det finns en massa lagstiftning om vad vi kan använda och inte använda i undervisningen. Men intresset är jättestort och man vill tänka, det är design for repair, design for recycling, väldigt mycket, men det är inte en medvetandet om kemikalierna finns inte där, utan det är en fråga, är det här riskfritt att använda? Ja. Leif, vad ser du som den största utmaningen för att fasa ut skadliga kemikalier inom svensk möbelindustri? Jag har väl lite problem med ljudet här. Vi hör inte Leif. Vi ordnar det, så tar vi en annan fråga under tiden. Och då vill jag fråga Erik. Erik, du har tidigare pratat om ändamålsenliga funktioner och dragit paralleller till funktionskläder. Skulle du kunna utveckla det och vad det betyder inom möbelindustrin? Och även där har vi problem med... Ja, ni går, behöver... går det bättre? Går det bättre nu? Ja, nu har vi dig. Ja. Yeah. Jag tror att man måste hela tiden då spegla sig i vad har man för behov. Alltså det finns ju idag extremkemikalier, jag nämnde tidigare då de här PFAS-ämnena som har extrema egenskaper som kanske i vissa applikationer är nödvändiga. Men frågan är, behöver vi de här extremkemikalierna för liksom den stora bulken? Om jag nu ska köpa ett funktionsplagg till exempel,
ska man ställa sig frågan, kommer jag att bestiga Mount Everest eller har jag lite lägre, ska man säga, krav på mina produkter, på mitt plagg? Den typen av frågeställningar tycker jag man ska jobba med. Therese, ja. vad tycker du? Jag återkommer till dig alldeles strax, men ja. Först vill jag fråga Therese, vad tycker du om detta? Är vi allt för angelägna idag att skapa möbler som ska hålla länge? Nej, det tycker jag absolut inte, utan det är snarare en grundförutsättning för en cirkulär ekonomi. Och här jobbar vi aktivt med att förlänga livet både på våra produkter och på materialen i våra produkter, och vi försöker inspirera och möjliggöra det för kunder att få reservdelar, olja in sina möbler, rengöra dem, se dem i limmer för att kunna laga dem och så vidare. Och vi försöker också uppmuntra dem att när de inte vill ha kvar möblerna att föra vidare dem på ett cirkulärt sätt. Så jag skulle säga att det är väldigt viktigt att möblerna håller länge. Mm. Men de ska även ha rätt funktioner för sitt ändamål. Men jag återkommer till dig, Leif. Vad ser du som den största utmaningen för att fasa ut skadliga kemikalier inom svensk möbelindustri? Ja, tack så mycket. Nu tror jag att jag hörs i alla fall, va? Ja. Ja, alltså, ja, först och främst så kanske det är det vanliga motståndet mot förändringar helt enkelt. Men därmed inte sagt att inte både möbelindustrin och faktiskt kemtillverkarna vill ta fram bättre grejer och bättre kemikalier. Men det är ju också så att inom möbelindustrin, man vill ju bibehålla sin goda kvalitet helt enkelt på grejen. Man vill inte försämra kvaliteten med nya produkter och så vidare. Och sen är det väl så att både möbelindustrin och Svanen då, som jag kommer ifrån som kravställare, är ju bra att få lite gehör hos de stora kemtillverkarna helt enkelt ute i Europa framförallt. Samverka med möbelindustrin och med övriga miljömärkningar kanske, både Möbelfakta och EU Ecolabel och Blå Ängel till exempel, få och sätta större tryck helt enkelt på kemindustrin för att ta fram bättre grejer. Och det är ju i mångt och mycket till konsumenterna som kommer att efterfråga det här. Och vi försöker att hjälpa och vägleda konsumenterna så att de ska börja på att våga ställa krav. Även upphandlare kanske ska säga. Mm. Och en följdfråga på det. Ni har nyligen infört nya kriterier på Svanen. Skulle du kunna berätta lite kort om det? Nej, det är ju, vi förnyar och förbättrar kriterierna och skärper kraven allt eftersom. Nu var det ett tag sedan vi gjorde det senast, men nu kom det nya här i december 2020. Och där är det mer hänsyn taget till cirkularitet till exempel. Att man ska kunna, ja, redan från början, tänka hållbart och tänka cirkulärt. Så att man kan återbruka, återvinna, och att man ska ha så rena material som möjligt och inte blanda. Då främjar det cirkulariteten. Ja, Erik, du har lite erfarenhet från bilindustrin, vet jag. Vad tycker du att möbelindustrin skulle kunna lära sig därifrån? Jag tror ju att det här med information i leverantörskedjan är en sån här nyckelfråga som man behöver jobba med stenhårt, och där har man mycket problem. Så är det, tror jag, i alla branscher. Bilindustrin, jag har haft förmånen att jobba ett par år på Scania. Där har man tagit ett mycket intressant grepp där man har byggt upp en central databas för i stort sett alla bilmärken. Och där man då kräver av sina underleverantörer full materialdeklaration, fullt innehållsdeklaration. Naturligtvis finns det möjlighet här att skydda konfidentiell information i viss utsträckning. Men grundkonceptet är att man har full insyn då i vad de olika underleverantörerna har använt för kemikaliesammansättning i sina produkter. Jag tror att man kan snegla på det. Det går säkerligen att överföra till andra branscher också.
Ja. Therese, finns det några exempel inom IKEA där ni har tagit fram innovativa materiallösningar där du vill dela med dig av era erfarenheter? Ja, det finns absolut ett antal goda exempel. Och jag skulle till exempel kunna dela ett exempel som framförallt är relevant för den amerikanska marknaden. Men jag tycker ändå rätt bra ett exempel. Där vi faktiskt 2015 redan tog fram en så kallad brandbarriär. Ett tvålager tjockt kardad nonwoven som saktar ner brandförloppet och förbättrar brandskyddet i just stopplövlet. Och i och med det så kunde vi helt ta bort de sista flamskyddsmedlen på hela den amerikanska marknaden. Så det var ett stort steg. Och i dagsläget så tillåter vi bara kemiska flamskyddsmedlen för den brittiska marknaden på grund av deras strikta fire regulation. Men därför försöker vi faktiskt också påverka den lagstiftningen att ha ett mer holistiskt perspektiv och titta både på fire safety men också kemikaliesäkerhet och cirkularitet. Men den här brandbarriären är ett sådant exempel. Tittar vi på den europeiska marknaden så jobbar vi idag mycket med att titta in på hur kan vi kombinera olika typer av textilier och olika typer av material i våra stoppmöbler för att också säkra flamskyddet. Och också titta in på hur kan vi minska mängden skum genom att till exempel ersätta den med andra alternativ. Så det är också ett projekt som pågår. Men den här brandbarriären är ett exempel. Mm. Då har jag en fråga till Leif. Och det handlar om hur miljömärkningar som till exempel Svanen kan utnyttja sin roll som mellanhand mellan möbelproducenter och råvaruproducenter. Jag tänker att viss information kan vara konfidentiell om det är själva möbelproducenten som frågar efter den. Hur kan ni som mellanhand hjälpa till där? Ja, i det läget så, i vissa lägen kan man säga, så blir vi möjligen en mellanhand. Annars är inte vi en mellanhand, utan vi är ju snarare, alltså, om man liknar det med arkitekter kanske, som säger att de är ju de föreskrivande, vi är de som är kravställande. Men ibland blir det precis som du säger, att ett kemföretag, man vill inte avslöja för möbelproducenten vad en produkt består av eller hur man har konstruerat eller vilket recept som det finns till exempel. Man vill inte släppa det ut, utan det kan vara företagshemligheter. Men vi på Svanen, vi arbetar ju under strikt konfidentiellt helt enkelt med de uppgifter vi får, och de har då möjlighet att skicka recept och annat till oss för granskning direkt utan att det kommer fram till möbelproducenten, där vi då kan bara meddela att ja, det här lacken eller det här limmet eller kemikalien eller annat, den fungerar till svanmärkning och vi har fått in all dokumentation, och då håller vi det hemligt för hos oss. Mm. Men vi också kan, jag skulle bara lägga till det att vi kan ju, vi försöker också påverka konsumenter och upphandlare faktiskt och andra slutförbrukare, och att man ska ställas krav på sina möbler och på dess innehåll. Och då kommer ju trycket från konsumenterna, från OF-ledet, alltså återförsäljarna. Och tillsammans med möbeltillverkarna då, så kan man sätta lite mer press och begära någon bättre produkter från de stora kemföretagen. Mm. Mikael, du har ju även varit min kollega på RISE, där vårt uppdrag var att överbrygga klyftan mellan forskning och industri. Hur kan möbelindustrin få draghjälp av forskning för att snabbare nå sina hållbarhetsmål? Om man ser substitutionscentrum och dagen har ju ett starkt fokus på kemikalier. Men som materialforskare och även då inblandad i designvärlden så är det ju egentligen giftfria funktioner som jag är intresserad av. Om jag ska forska fram och utveckla någonting så vill jag ju veta vad är det för funktioner som efterfrågas. Vad är det möbelindustrin saknar som ska vara giftfritt? Och om möbelindustrin borde delta som en kravställare och beställare,
vilka materialegenskaper är det som vi behöver utveckla för att de ska vara giftfria? Och där är det en dialog. Det är som behövs. Och det behövs lite engagemang från bägge sidor. Att jobba med möbelindustrin är kanske inte akademiskt intressant, men det är ett mycket större intresse och värde i det hela. Och sen är man väl inom industrin. Jag har haft kontakter med många av de småländska företagen. Man har sin teknik, man har sin bit, man är villig att ta ett litet steg i taget. Mm. Och sen har vi har ju en fantastisk hantverkstradition och ett gammalt både slöjd- och hantverkskunnande som är på väg att försvinna. För att det har varit så lätt att på syntetisk kemisk väg åstadkomma samma effekter. Och då har man liksom låst in sig i ett hörn med ny teknik. Mm. Så att mer samarbeten över gränserna kanske skulle vara bra. Ett deltagande i... man ska inte tro att forskare är guldbågade personer i vita labbrockar som talar ett obegripligt språk. Utan det är, man måste kunna ha ett... Och det gäller ju från den sidan också, att man måste kunna ha en dialog. Och man måste kunna tala ett språk som man förstår på bägge sidor. Ja. Therese, vi har tidigare hört bland annat Johan Berin prata om safe by design och vikten av att införa förändring redan i designfasen. Hur ser IKEA på det? Det är superviktigt och enda vägen framåt som jag ser det. Och det handlar väldigt mycket om att använda sig av rätt material från början. Och det vi gör är att vi utvärderar alla nya material innan vi tillåter användning av de materialen i våra produkter och av våra produktutvecklingsteam. Ja, och då tittar vi på ett antal olika aspekter och däribland kemikalieaspekten. Och många gånger så ber vi om mer information från våra leverantörer kring det kemiska innehållet för att helt enkelt kunna göra en bra bedömning av material. Vad är detta ett material vi kan tillåta på IKEA eller inte? Så det tror jag är en viktig del. Sen jobbar vi också med någonting som heter Circularity Assessments, där alla produkter i vårt sortiment utvärderas och poängsätts gällande cirkularitet. Och där håller vi faktiskt nu på att titta in på hur vi på ett lättare sätt kan inkludera också kemikalieaspekten. Då kan man tänka sig olika kemikaliegrupper relevanta på olika typer av produkter. Och då genom att ta också kemikalieaspekten i beaktande när man poängsätter produkterna vi tar fram, så blir det också ett incitament för produktutvecklingsteamen att välja mer fördelaktiga material i kemikaliesynpunkt. Så det kan vara en väg framåt som vi nu håller på och undersöker hur det kan vara. Mm. En fråga till Erik då. En omställning mot cirkulära flöden innebär många stora strukturella förändringar. Var ska vi börja? Är kemikaliefrågan en bra start? Ja, jag tror absolut det. Och jag tror att det är ett intressant läge, för att på något vis så går alla de här miljöfrågorna ihop nu och koncentreras till att bli en tredubbel utmaning. Titta till exempel nu på den nya kemikaliestrategin som EU kom med. Där det här, vi har pratat hittills om safe by design. Där finns det ett begrepp då, safe and sustainable by design. Där adresserar man då giftfritt, man adresserar fossilfritt och man adresserar också cirkularitet. Så alla de här tre sakerna går samman i och ska man säga. Man kan inte bara jobba med en fråga, man måste jobba med alla de här frågorna sammantaget i designfasen då. Det blir superviktigt. Så jag har gott hopp om att vi kommer få se många nya spännande kemikalier i framtiden som lever upp till helt nya krav. Mm. Och slutligen då, Leif, hur ser produktutvecklingen ut i framtiden när vi ska klara både cirkulärt och giftfritt?
Ja, giftfritt är väl, giftfritt är ett starkt ord tycker jag. Så att, men det är klart, syftet är naturligtvis att få produkter giftfria. Det var som Johan Berlin sa också, att liksom titta på naturmaterial och annat. Men det har inte varit helt självklart kan jag säga. Men det har ju med att man måste börja med, när man tänker hållbarhet och design redan från början när man tar fram produkterna. Och jag skulle säga, det måste finnas en spårbarhet liksom, när man ska cirkulera saker och ting i ett system. Man vill inte ha in och cirkulera oönskade ämnen, för att i så fall har man dem kvar i evigheter så länge man gör det. Utan att det ska finnas en spårbarhet och tillverkningsdatum och så vidare, så att man vet när, vad var det som var tillåtet när den här möbeln, stolen, soffan tillverkades. Det, så de kraven kan ha ändrat sig. Det vet inte minst vi som just har satt nya krav på pränt och lanserat det. Så att någon form av märkning. Men det finns ju naturligtvis också utmaningar när man ska cirkulera det, för man vet nämligen inte vad en möbel varit med om under dess liv. Vi har pratat om det i några andra forum tidigare som jag har varit med i för något år sedan här. Men ska det behöva finnas en form av loggbok där man skriver när man har lackat och lackat om eller vad man har gjort med möbeln under tiden? Det finns ingen uppföljning på det idag, och då undrar man, ska man nog cirkulera den ändå? Johan hade ju på Green Furniture där det inte finns sådana kemikalier, utan de kan renovera och ta tillbaka sina produkter, och det är väldigt gott och bra initiativ att göra. Ja, vi ska avrunda diskussionerna och jag vill tacka er i framtidspanelen. Det var väldigt intressant, och det finns ju möjlighet att diskutera vidare efter det här i de forumen som man kan delta i. Nu ska jag överlämna scenen till Tony Wickman. Ja. Tack så jättemycket Charlotte. Jättespännande diskussioner, och du har lett det här seminariet jättebra. Jag vill också passa på att tacka alla som har suttit i panel och hållit presentationer. Det var jättespännande. Jag ska börja med bara att reflektera lite grann. Jag tycker att det har varit spännande samtal som sagt. Vi har kommit in på flera centrala frågor. Vi har många utmaningar framöver. Mycket är ännu ogjort. Och vi vill också passa på att säga att vi måste göra det här tillsammans. Vi har många olika aktörer med på det här som både har presenterat och pratat och som deltar på det här seminariet. Och jag tror ju verkligen att vi behöver arbeta tillsammans. Vi på Substitutionscentrum, vi är ju en nod för att få till länka vidare till andra som kan saker och så. Och vi är ju också placerade på RISE, och på RISE har vi ju fantastiska resurser när det gäller både analysmöjligheter, emissionskammare för att titta på emissioner av såna här ämnen. Vi har forskare som utvecklar material. Vi har mycket testningar och sånt. Så det är också möjligt att samverka kring det. Vi ska göra en ny Mentimeter undersökning, och då kan ni svara på vad jag tar med mig från dagen, vad ni har fått för nya erfarenheter och nya infallsvinklar. Det kan ni svara på medan vi fortsätter. Men jag ska inte bli långrandig här. Vi ska i alla fall säga att vi kommer ju lägga ut den här dagen på webben, eller den kommer att vara tillgänglig i efterhand. Vi har fått frågor om tillgänglighet och sammanfattningar. Men vi ser ju att ni kommer få tillgång till det här, och vi kommer ju då också ordna så att den här inslaget med Lisa Schwartzbor som var med, som var utan ljud, att det blir med ljud. Och det som är spännande med det inslaget är ju att på textilieklädbranschens, eller på textiliesidan, så har man kommit mycket längre när det gäller
kemikaliearbetet än vad man har gjort på möbelsidan. Så vi tänker att det här är någonting som kommer komma framöver. Jag vill också passa på att informera om våra utbildningar. Vi gick ju väldigt ytligt in på lagstiftning idag, och vi har utbildningar, en grundkurs i substitution där vi både ger olika verktyg och hjälp, och det är när det gäller substitutionsarbete som vi rekommenderar. Och vi har en grundkurs också i Alternative Assessment, som är ett sätt att välja bättre alternativ. Man gör utvärderingar som man dokumenterar och tittar på TOX-egenskaper och andra egenskaper. Det är inte bara TOX-frågan utan också ekonomi och funktion. Vi har också, utöver utbildningar som vi då ger den 3 juni då, och den 13 i 10 nästa gång, så ger vi, ordnar vi seminarier. Så vi kan ta nästa bild. Så nästa seminarium som vi arrangerar, som ligger lite i anslutning till det här, det är den 16 juni, så arrangerar vi ett seminarium om med tema inredning. Och det gör vi i något som heter Forum för kemikaliesmart handel, som vi har haft i jättemånga år. Och det här forumet är ett samarbete mellan Svensk Handel och Stockholms stad och Substitutionscentrum. Nästa. Ja, och nu vill jag komma in på det, för vi hade ju tyvärr, vi blev lite kort om tid, så vi hann inte ta upp så många frågor som har kommit in. Vi vill att ni tar med era frågor in i de här efter möjligheten att diskutera i de här eftersnackrummen. Och har man inte möjlighet att använda Zoom, så ska ni ha fått länkar, både påminnelselänkar idag alldeles nyss för en kvart sedan, och ni fick också igår en inbjudan där de här länkarna ligger. Och det går också då att använda Skype for Business om man inte har möjlighet att använda Zoom. Så det här hoppas vi att ni tar tillfälle och nyttja. Kan också passa på att säga att sådana frågor som har kommit in, ni är jättevälkomna att skicka frågor via mail också till Substitutionscentrum, så ska vi besvara dem så gott vi kan och förmedla vidare. Tack så jättemycket. Och jag vill passa på att tacka er också på Substitutionscentrum som har arrangerat dagen. Hoppas att det leder till något bra i framtiden. Ja, tror jag. Det hoppas Tack. Vi också. Att fler jobbar med att bli av med de farliga ämnena, och att vi tillsammans når en bra och hållbar framtid.